Många av oss handlar på nätet, dels för att det är smidigt, dels för att det också ofta är billigare än i butik. Men när vi e-handlar så är vi också sårbara för olika typer av bedrägerier. Och här för att lära oss hur man kan e-handla säkrare är säkerhetsspecialisten, som jag också vet är väldigt omtyckt och uppskattad av er som brukar titta på våra event, Karl Emil Nicka. Tack. Välkommen tillbaka får jag väl säga. Tack, tack. Det är, vad tycker du om dagens outfit? Apropå ja. förra föredraget. Det är inte upp till mig att avgöra säger jag. Du får ställa den frågan till Maria. Till ja, det är, jag, jag tycker att det här är en bra dagens outfit oavsett vad, för det är alltid dagens outfit. Kan du låna en keps? Nej, Nej. Det, alltså, det, det, vi är så snygga här till varandra. Vi är väldigt moderiktiga. Det är en modesändning från Internetstiftelsen. Ta din skönhet och Karl-Emil, och kör igång. Ja. Eh. Vi ska nu djupdyka i det här med att handla säkert på nätet och jag kommer ha en liten inledning där jag fokuserar på bedrägerier och sen kommer jag med varm hand lämna över ordet till nästa föreläsare. Men först och främst ska vi då djupdyka i de bedrägerier som jag har sett att florerar på nätet under de senaste månaderna. Jag har tagit konkreta exempel och jag har inte censurerat de adresser som de här bedrägliga webbplatserna har. Jag vill därför poängtera, gå inte dit. Jag vill ha konkreta exempel för att det ska vara så givande som möjligt. Men besök inte de här webbplatserna. För de här webbplatserna, de syftar till att luras. De syftar till att försöka lura av er era lösenord eller era betalkortuppgifter eller annan känslig information. Vi har sett en stor våg med såna här bedrägliga webbplatser. Och bland annat Dagens Industri och Dagens Nyheter rapporterade i våras om ett stort kinesiskt nätverk som låg bakom svenska bluffsajter. Fler än 800 000 personer i Europa och USA hade lurats att dela med sig av kortuppgifter på de här bedrägliga webbplatserna. De vill vi undvika och ni ska nu få lite bakgrundsinformation kryddat med en konkret rekommendation för vad ni kan göra för att undvika att hamna på de här bedrägliga webbplatserna. Plus ett tips som ni kan ge alla dem som ni hjälper med IT i vardagen. Ett tips som ni kan använda för att få era vänner och bekanta som ni hjälper att inte hamna på de här bedrägliga webbplatserna. För hur hamnar vi där från första början? Ja, det finns två olika sätt. Och det ena sättet det är Google. Vi söker efter ett varumärke för att hitta deras varumärkesshop. Till exempel Desigual som jag googlar efter här. Och då hittar vi överst i sökresultatet deras riktiga sajt. Där har vi deras riktiga sajt. Och jag vet att det är deras riktiga sajt av ett skäl som jag återkommer till alldeles strax. Men först vill jag att vi förankrar att det är den riktiga sajten. Och det gör vi genom att kolla på den så kallade huvuddomänen. Huvuddomänen är den sista delen av en webbadress före det första eventuella snedstrecket. Till exempel Internetstiftelsen.se eller Desigual.com. Det är huvuddomänen. Det är det som ett företag, en e-handlare, köper och registrerar det är det som det finns någon kontroll över. Den som äger en huvuddomän kan sedan registrera så kallade subdomäner under den huvuddomänen. Till exempel www är en subdomän under huvuddomänen desigual.com och på desigual.com hittar vi den här webbplatsen. Det här är den riktiga Desigual-sajten för de som vill handla någonting där. Jag känner inte att jag tillhör den målgruppen, men det finns de som gör det. Vi backar tillbaka till Googles sökresultat, för längst upp där, där hittade vi ju den riktiga sajten. Men scrollar vi ner en bit då hittar vi en bluffsajt. En sajt som har satts upp för att stjäla betalkortsinformation. Och Den ligger inte på huvuddomänen desigual.com utan den ligger på adressen www.desigual.com.se. Och som jag sa det är den sista delen som är avgörande, huvuddomänen. Och I det här fallet är huvuddomänen com.se. Men se så smarta bedragarna har varit. De har verkligen fått till en adress som ser trovärdig ut om vi inte tänker på att det är den där sista delen som är avgörande. Sen är det självfallet svårt att veta vad det är som ska stå där. Liksom vilken är den riktiga huvuddomänen? Men det kommer ni få se alldeles strax. Klickar vi oss in på den här bedrägliga sajten då möts vi av en ganska bra klon av Desiguals webbplats. De har helt enkelt kopierat utseendet. Bedragarna har tagit den riktiga sajten, stulit bilder, klistrat in för att det ska se ut som en riktig Desigual e-handel. Och om vi kollar lite längre ner så finns det massa bra erbjudanden, erbjudanden som kanske är lite för bra för att vara sanna. Och ni vet alla vad som gäller med erbjudanden som är lite för bra för att vara sanna. De är troligtvis för bra för att vara sanna. Skrollar vi ännu längre ner, då hittar vi en sån här liten om oss-sida flik eller en om oss -sida, och den tyckte jag var intressant. Så jag klickade mig in där och läste vad de skrev om den här butiken. och Då stod det så här. Vårt sätt att leva och konsumera idag förbrukar mycket av jordens resurser och lämnar stora avtryck på vår planet. Som företag har desigual.com.se ett ansvar för hur vi påverkar och samverkar med vår omgivning och vi kont... Bla, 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 bla och så vidare. Jag tyckte det var väldigt konstigt att de hade lagt in desigual.com.se där mitt i det hela. Så jag tänkte, det där är nog stulet någonstans ifrån. Och mycket riktigt, de har stulit din skos ansvarsinformationssida. Rakt upp på det bara suddat ut din sko och skrivit in sin egen adress där istället. Men vad är det de gör med det här? Jo, de bygger någonting som ser trovärdigt ut, som är lätt att misstänka att är den riktiga webbplatsen. Men när någon handlar där, då kommer de till ett sånt här formulär där de ska skriva in sitt betalkortsnummer och vips så har bedragarna fått det. Medan den som lägger beställningen inte får någonting. Och Det här är inte den enda sådana här bluffsajten. Om vi backar tillbaka till Google sökresultat igen så kan vi scrolla ner en bit till och var hittar vi där? Jo, en till bluffsajt. Här har de registrerat domänen desigualsverige.com och det är ganska smart också för att den huvuddomänen den ser ju också väldigt trovärdig ut. Och Samma sak med själva sidan, den har de också klonat på ett väldigt trovärdigt sätt. Det här ser ut som den riktiga desigualsidan. Och det är självfallet inte ensamma om att utnyttjas på det här sättet av bedragare. Vi kan göra en sökning på till exempel skidvarumärket Salomon istället. Om vi kollar i sökresultatet på Google här, då hittar vi först upp, och kom ihåg det här, först upp, där hittar vi den äkta sajten. Men scrollar vi ner en bit, vad hittar vi där? Jo, en bluffsajt, salomosverige.com. De har till och med stavat Salomon fel. Klickar vi oss in där så hittar vi precis det vi hade väntat oss, en klonad sajt. Det ser ut som den riktiga sajten, men det är inte det. Jag grävde lite under ytan och på samma server så hittade jag att bedragarna hade klonat även Balencias webbplats och Tom Fords webbplats, två andra modevarumärken. Lägg märke till att bedragarna har till och med sparat lite tid på att återanvända ganska mycket designelement. Kolla uppe i högra hörnet. Där ser ni att de här sajterna är väldigt lika. Men de är ändå någonting som ser ut att kunna vara de riktiga Salomon-Balencia och Tom Ford webbplatserna. Google och sökresultatet där är dock bara ett sätt som vi luras in på de här bedrägliga webbplatserna. Bedragarna har ett annat verktyg också och det är Facebook-annonser. Jag har kartlagt Facebook-annonser i eh, över tre år nu för att jaga olika typer av bedragare och hittar tyvärr allt för många exempel på Facebook-annonser som marknadsför bedrägerier. Här har vi ett exempel. Det är en, ett riktigt bra erbjudande på en sån här irriterande elskoter. Det är med 750 spänn ska man kunna få en sådan för. Och länken leder till en domän som ser ut ungefär som Elgigantens webbplats. Det är se-elgiganten.com. Klickar vi på den där annonsen så kommer vi till en klonad version av Elgigantens webbplats där vi får möjlighet att köpa den här elskoten för ja, 750 kronor men i själva verket så blir vi bara av med antingen personlig information eller våra betalkortuppgifter. Den här annonsören kör massvis av sådana här bluffannonser på Facebook. Här ser ni några stycken av dem. och Jag anmälde givetvis den bluffannonsen som jag själv fick upp i mitt flöde. Facebook meddelade då att citat ”Tack än en gång för din anmälan” Den här informationen hjälper oss att förbättra integriteten och relevansen för annonseringen på Facebook. I det här fallet har vi inte tagit bort annonsen som du anmälde. Så det är inte bara det att den här annonsen lyckades gå igenom Facebooks granskningsprocess. När jag anmälde annonsen så tyckte de ändå att den annonsen skulle få fortsätta köras. Det är trots att det är ett ganska uppenbart bedrägeri. Det är, om en, människa, en riktig människa med kunskap om svenska samhället hade sett den här annonsen hade han eller hon direkt kunnat avslöja i rollen som granskare av annonser att det här var en bedräglig annons. Men nej, det, Facebook tyckte att det här det ska få köra vidare. Men jag har också hittat några annonser som faktiskt hade varit ganska svåra för en eh, av Facebooks granskare att märka att vara ett bedrägeri. Alltså inte jättesvårt men ändå lite lite klurigare. Kolla här. Här har vi en annons som ser ut att vara för Lidl och jag ska kunna köpa en sån här riktigt snygg kaffemaskin till ett väldigt bra pris. Om jag klickar mig in på den, då får jag den här eh, lilla informationssidan om den hela automatiska kaffemaskinen som jag kan köpa för bara 899 kronor. Sen finns det massa sådana här fejkade designelement. Det står till exempel ”Betala med Klarna”. Det gick inte att betala med Klarna. Och så finns det inklistrade fejkade omdömen från Trustpilot. Det står att den här sajten har 4,8 i betyg på Trustpilot. Det är bara en bild som de har klistrat in. Det finns inga sådana betyg alls. Men här kommer det intressanta. Det kan faktiskt hända att om någon beställde någonting från den här sidan då fick de en produkt. Det var bara det att de fick min sanning en kaffebryggare i alla fall. För när jag klickade på lägg i varukorgen då kom jag till den här utcheckningssidan och där ser ju allting ut att vara bra förutom om vi kollar uppe i högra hörnet. För vad är det som ligger där? Det finns han ingen kaffemaskin. Det är ett par solglasögon. Så här har bedragarna gjort någon typ av switcheroo. Där de har lurat in mig till att tro att jag ska köpa en kaffemaskin för 899 kronor. Men i själva verket lägger jag en beställning på ett par solglasögon. Och det finns fler sådana här exempel. men Vi kan se här att samma bedragare de kör massa olika annonser. Jag har själv allt anmält dem och ni kan givetvis lyssna ut att Facebooks meddelanden jag anmält dem är. I det här fallet har vi inte tagit bort annonserna. Men vi har också från andra annonsörer. Här har vi en riktigt trevlig deal på en till sån här sparkcykel. Klickar vi oss in där och väljer köp nu. Vad händer då? Jo, då får vi möjlighet att beställa den. Men kollar vi upp i högra hörnet igen. Då ser vi att det står jag vet Vet inte vad riktigt det är. Men jag kollar vad bilden visar. Den visar en kalender. Så när jag lägger en beställning på en sparkcykel då får jag i slutänden en kalender för 799 spänn. Samma annonsör visade massa olika sådana här bluffannonser. Här ser ni några av dem. Och vad tror ni hände när jag anmälde annonserna? Jo, Facebook meddelade att i det här fallet har vi inte tagit bort annonsen som du anmälde. Så. Vad måste vi göra? Vi måste säkerställa att vi befinner oss på den rätta webbplatsen när vi lägger en beställning. Och det bästa sättet att göra det, det är att kolla vilken adress som står i adressfältet. Och jag vill poängtera nu, när ni granskar adressen, kolla inte på det som står i annonserna. För att Facebook låter bedragare visa en annan adress i annonserna än dit annonserna i själva verket leder. Det kan ni själva lista ut. för att här har har vi till exempel en annons där det står att kronprinsessan riskerar att förlora alla sina titlar. Alla sina titlar riskerar att hon att förlora. Med en länk som står att leder till Expressen.se men självfallet inte leder dit. Eller som det här exemplet med Greta Thunberg. De antyder att hon skulle ha gått ett tragiskt slut till mötes och att länken som man klickar på leder till SVT. Den leder inte till SVT. Men det är för att bedragare, de får på grund av brister hos Facebook låta en domän stå, en adress stå i själva annonsen som inte den länken och den annonsen egentligen leder till. Det måste vi ha i åtanke. Så lita inte på adresserna som står i annonserna. Och Det gäller faktiskt Google också. Här har vi ett exempel från tre år sedan där jag upptäckte att en annons på Google stod att skulle leda till webbhallen.com men den ledde till en klonad version av webbhallen.com. Inte den riktiga. Där var det istället ett bedrägeri som försökte få mig till att uppge mina personliga information, mina personuppgifter. Så vi kan inte lita på adresserna som står i annonser men när det kommer till adresserna som står i själva Webbadressfältet, det kan vi lita på. När vi har klickat någonstans, då kan vi se vilken webbadressen vi befinner oss på är. För webbadressen som står i adressfältet när vi har gått till en webbplats, det är den webbplatsen som vi faktiskt befinner oss på. Så om jag till exempel skulle vilja beställa någonting från Hugo Boss, vad gör jag då? Ja, det bästa sättet det är att jag inte klickar på någon länk som påstås leda till Hugo Boss från en annons på sociala medier eller på Google, utan jag går istället själv till webbplatsen. Och Det jag gör då det är att jag söker efter till exempel Hugo Boss. Då ser vi att överst i sökresultatet så har vi en sponsrad länk. Det där är en annons. Den kan vi aldrig lita på. Så kom ihåg, ser ni att det är en sponsrad länk? Bortse från den. Scrolla alltid förbi. Utan Kolla istället på det vi kallar det första organiska sökresultatet. Det första organiska sökresultatet det är det första riktiga sökresultatet. Och Det är alltid den rätta webbplatsen. Söker vi efter ett varumärke så kommer det första sökresultatet på Google alltid att vara den rätta webbplatsen. För Google prioriterar resultatet efter en mängd olika parametrar där parametern som väger bland det absolut tyngsta är hur många andra webbplatser som länkar in till webbplatsen i fråga. Den äkta webbplatsen kommer alltid ha fler riktiga länkar in till sig jämfört med en bedragare. Så vi bortser från sponsrade länkar, för de kan vara fejkade. Men det första organiska sökresultatet, där har vi den riktiga webbplatsen. Där har vi den riktiga huvuddomänen. Och det gäller såklart också på Bing till exempel. Men på Bing så är det faktiskt ännu svårare att se vad som är en annons. De har gjort annonsmärkningen så otydlig att den knappt går att se. Men om ni ser att det är en annons, scrolla förbi den och ta istället det första organiska sökresultatet. Där har ni den riktiga webbplatsen. Jag sa att jag skulle ge er en konkret rekommendation också kring vad ni ska göra för att faktiskt hjälpa vänner och bekanta. Och det här är ett tips som ni själva kan dra nytta av också. Och det är att använda en sökmotor som låter er stänga av annonserna. För då har ni inte det här problemet. Och det finns en sån sökmotor som heter DuckDuckGo. Om ni använder DuckDuckGo som ni kan ställa in som er förvalda sökmotor på alla era enheter, er mobiltelefon, er dator och era olika webbläsare, då kan ni faktiskt klicka på ett litet kugghjul. Där väljer ni alla inställningar. Ni går till inställningssidan, scrollar ner en bit och där kan ni välja stänga av annonser. Då kan ni söka utan att det finns några såna här annonser som kan lura er. Och Då vet ni att det första sökresultatet som visas det är den rätta sidan. Där ligger inte någon bedragares sida. Första organiska sökresultatet, det är äkta och om ni använder DuckDuckGo då kan ni stänga bort, ta bort de där annonserna så att ni inte riskerar att luras. Någonting som för övrigt till och med FBI rekommenderar på grund av att det finns så många bedrägliga annonser. Så, vad ska vi göra? Jo, vi ska se till att om vi ser ett erbjudande, då letar vi upp den webbplatsen själv. Vi klickar inte på annonser för att komma till webbplatser, utan vi letar upp webbplatsen själv. Vi kontrollerar huvuddomänen i webbadressen när vi handlar så att det är den rätta och vi vet vilken den rätta huvuddomänen är eftersom det är den vi kommer till när vi söker efter varumärket och tar det första organiska sökresultatet. Vi döljer alla sökmotorsannonser, till exempel genom att använda DuckDuckGo och sen så tar vi också och kanske verifierar att vi faktiskt är på en bra webbutik. Inte någon som försöker sälja saker till överpriser eller inte har bra villkor. Men det, mina damer och herrar, det kommer i nästa föreläsning. Stort tack och vilken fantastisk cliffhanger. Jag, jag kan inte heller låta bli. 78 slides på 20 minuter. Din presentation, den utgör alltså 54 procent av alla slides totalt som vi kommer få se på här idag. Hur, hur gör du det här? – Det var ju i princip bara animationer som ni såg. Om jag hade tryckt ihop det här så hade det egentligen varit tre stycken slides. Egentligen. Det är en slide som säger ta och leta upp webbplatsen genom att kolla på det första organiska sökresultatet, en slide som handlar om att inte klicka på sökmotorsannonser, och en slide som handlar om att inte klicka på bedrägliga annonser på Facebook. Och det stora problemet här är ju att det inte går att veta som vanlig användare vilka annonser som är bedrägliga och inte. Precis, och du ger ju tittarna och mig och alla här i studion jättevärdefulla tips på hur man kan undvika det här och vad man ska göra. Samtidigt kan jag tycka att det blir också som att man förskjuter ansvaret väldigt mycket på konsumenten. Och Du var inne på de här bluffannonserna som du anmäler men får, du får din anmälan avslagen. Vad borde och vad kan Facebook i det här fallet, eller de stora plattformarna, mm. göra för bättre då enligt dig? Ja, det finns jättemycket de kan göra. Det första är granska annonser innan de publiceras. Det andra, om jag anmäler en annons för att den är ett uppenbart bedrägeri Ta bort annonsen. Eh, säg inte att det här inte är ett problem. Eh, ta det på allvar. Eh, vi kommer aldrig komma till en situation där det inte finns bedrägliga webbplatser. Eh, för eh, det finns ingen möjlighet för en sökmotor eller ett socialt media att granska allting som publiceras. Men när det handlar om annonserna, vilket är det som bedragarna använder som ett av de absolut effektivaste verktygen för att driva interfix till sina bedrägliga sidor. Det är ju någonting som sökmotorerna och som eh, sociala medierna tjänar pengar på. Och om de tjänar pengar på det, ja då får de ju faktiskt också ta sitt ansvar och se till att de inte bidrar till att sprida bedrägliga länkar till bedrägliga butiker. Och jag har ju precis som du också anmält bluffannonser på Facebook, kanske inte lika många och inte lika systematiskt. Eh, också fått avslag. Och ja. Det som händer i mitt flöde då det är att jag får fler bluffannonser istället för att jag får bort dem. Hur kommer det sig? – Jag misstänker att eh, den här, du, du hamnar i en målgrupp där eh, bedragarna tror att du är intresserad av deras produkter. Jag kan inte säga hur Facebook resonerar, men det är det mest sannolika i min mening att du hamnar i en kohort, i en, i en grupp av personer som är sannolika att är intresserade av de här bedrägerierna. För det är ju samma sak för mig, både jag och mina alter har ju Facebookflöden som är så fulla med bluffannonser, att om jag vill demonstrera det här för någon, då behöver jag bara starta någon av mina Facebook profiler Så ligger det färdiga bluffannonser där för mig att visa. Mm. Och jag vet att du brukar hänga kvar i chatten, så har man mm. frågor till dig som tittare så kanske du hänger kvar där. Absolut, jag, jag är kvar i 20 minuter i chatten, så har ni frågor till mig om det som vi har gått igenom nu, ställ dem där så svarar jag så snabbt jag bara kan. Stort tack carl Emil och ha en fortsatt trevlig dag. Tack för att jag fick komma hit.